This is the real life of a company called Jarud's Classic Cars, located in the middle of Sweden from the county of Dala-Hästar. A group of people with passion for cars where details is everything. This is where the dreams come true. This is where they will build your dream. Hej och välkommen till en ny vlogg. Den här veckan ska jag försöka göra klart lite grejer till den här som jag har väntat lite delar på. Den här jobbar jag febrilt på för ett år sedan. Då var jag ägaren. Och då skulle jag visa den i Jönköping. Och jag hann ju mål som sagt. Och jag hittade en kund på bilen och den var såld på Elmia. Så den här bilen ägs inte av mig längre. Och ägaren har kompletterat lite med gången. Så jag ska montera lite gången på den här huven så att det går att öppna som en vanlig raggybil. Och sen är det andra stolar som ska i. Och sen ska man tanka ifrån skuffen. Alltså när jag har ägt den har jag tagit av skuffen och sen tankat med i fuelcellen. Men han vill ha ett tanklock liksom en GT40. Så vi ska montera det här på skuffen åt han. Så den här veckan så ska jag försöka komma lite en bit med den här rackaren. Och sen är det en liten fin justering på den här jättan. Sen så tror jag vi kör ut jättan. Vi kör ut square body pickupen. Ut på fyrpärliften bredvid. För den här veckan då ska de doppa alla delar till den där rackaren. Square body pickupen alltså. Flaket och hytten och alla frontdetaljer och sådär. Så det blir också spännande om det kommer hit på fredag hoppas jag. Vi får se om vi får någonting med den här vloggen eller inte. Men det blir kul som tusan att ställa på hytten igen och bygga ihop square body pickupen så att man kan börja gå och snegla lite på det där projektet. Men men det är en fullspäckad vecka som vanligt. Jag tror vi bara sätter oss i surferna och hänger med. Jag ska säga först vitt. Ja. Sen sätter jag på den schablonen 24. Det är sån här med outlines. Nej, vänta, blått målar jag först. För outlinesen ska vara blå. Och sen målar jag det vitt. För siffran ska vara vit i mitten. Och sen maskerar jag det. Och sen målar jag allting svart. Sen tar man av maskeringen. Och det är ved på den. Fan vad härligt.
Följ den här klockan här. Ja. Intryck. Sen ska den här också på. Så vi ska kapa på den här svetsen här så den här försvinner. Så vi kapar typ som det är nu. Så nu får vi liksom ett perfekt streck att kapa efter här. Om det är lika mått nu. Ja, exakt. Du måste kolla där också. De är ju mjuka de här. Hur kommer det sig? Det här är en jäkligt bra uppfinning. Då har du det här mjuka. Så sätter du det i en hård kopp. Så. Sätter du en sån här ring på. Så sätter du sprutan. Sätter du fast den så. Så sätter du på luften här och trycker av. Då suger den ihop den här koppen här inne som är mjuk. Som blir som ett vakuum. Du kan då måla. Alltså du kan måla upp och ner med sprutan. Det kommer alltid färg. Det kommer färg där. Nu kan du vända upp och ner. Fy fan vad fränt. Det coola med den här blåa tycker jag det är just... Den ser ganska effektfull ut så här men ändå ganska död. Men sen är klarlagt. Alltså det är så jävla grov metall i det. Vad heter den här blåa? Va? Ja, vad heter den här blåa? Jamaica. Jamaica blå. Jamaica blå. Jamaica. Jamaica! Klabbe han sitter på en jävla sandstrand nu då med sandra tårna. Jamaica. I Jamaica. Ja, han kanske hamnade på Jamaica. Flög åt fel håll. Ja. Han kommer tillbaka med dreads. Exakt. Då var vi i Kolsva för att kika på JB Paint and Rust Removals syredoppningsanläggning. Vad säger man? Syredoppnings... JB Paint and Rust Removals syrebad. Spabad för bilar helt enkelt. Och vi ska gå in och kika lite grann för vi har ju en Square Body Pickup som ska bli syredoppad här. Och då fick vi besöka. Så ni får hänga på. Ja, tjena. Joel heter jag. JB Paint and Rust Remove. Jag bedriver syrabad och avlackering av bilar. Inte bara bilar. Motorcykelramar, utemöbler, mormors gamla cykel. Ja, allt i stål i princip som är rostigt
Och då tänker folk att, ja men doppa, varför ska jag doppa för när jag kan slipa? Ja men du sparar tid. Och så tänker folk att varför ska jag kan ju blästra. Ja men då har du fysisk åverkan på materialet när du blästrar grejerna. Det här är liksom, det är skonsamt, det är ett spabad. Alltså jag började 2018 med att köra experiment hemma i 200 liters fat. Jag bara pluggade, läste, vad kan jag använda, beställde material, körde tester. Och i grunden till det hela är att jag visste om att behovet fanns. Just då var det ingen i Sverige som höll på med det. Och i och med att jag har en hobby med bilar, liksom, jag tycker det är kul. Man får höra mycket historier om bilarna och vissa bilar har liksom ett sentimentalt värde för kunderna. Och det är ju kul att få hjälpa dem att få ut bilen på vägarna igen. För många har ju sett sina bilar som liksom hopplösa projekt. När de har stått ute på lagorn eller på gräsmattan och de är rostiga och solblekta. Men sen när de får en bil som är plåtren så tänder det en ny gnista då. Och den här gången hade Steven fuskat med lyftpunkterna. Han satt dem fel eller? Va? Hur han slarvar då? Han hade inte satt någon. Han har inte satt något alls? Nej, backning Steven. Det börjar med att ni kom hit med grejerna som ska doppas. Helst så ska lyftpunkter finnas på dem innan i form av öglor. Typ såna här fina, kan köpa på Biltema. Eller om man bockar några armeringsjärn och svetsar fast. Valet är fritt. Sen syr ni över grejerna, kolla så att det inte finns några ID-taggar kvar som är aluminium som är glömda. För då försvinner de. Så att det absolut första steget efter att jag synat av och gjort en stroppning av den då. Det är att den ska ner i det här badet. Och det här är ett uppvärmt lutbad. Och där får den ligga beroende på färg 2 dagar. Sen tar jag upp den och renspolar den, det som är kvar av färgen. Sen åker jag ner i det blåa badet och det är syrabadet då. Men det är inte så stark syra som folk tänker att det är att bilen försvinner, utan det är tillräckligt stark syra som får järnoxiden att separera från den friska plåten. Så att den äter ju inte upp plåten i sig, utan den får rosten att släppa från liksom frisk metall. Och sen spolar jag bort den döda rosten. Precis, då ska jag ner i syra-cocktailen här då. Och där ligger han, som sagt, beroende på rosten, 2 till 3 dagar. Så det är cocktail, är det? Ja, det är ett eget recept som jag har blandat råvaror och kört experiment och tester innan då. När jag lägger där i går han tillbaka till lutbadet för neutralisering. För att döda syran, liksom, att den fortsätter att äta på materialet. För det är en skräck som har funnits. Att grejer rostar efter syrabad. Så därför går den tillbaka hit och ligger här i 1 timme. Så att den verkligen kommer in och kan neutralisera överallt. Sen tar jag upp den igen. Spolar bort lortet. Och sen ska Erik göra 180 grader. Så går den ner i det svarta badet. Som är rostskyddsbadet. Och där ligger den 2 till 3 timmar. Det är som att meta. Det är som att meta. Det är likadant om man tappar draget. Man vill inte tappa det här draget. Nej. Men det är roligare att få fånga en koppertank än en mört i alla fall. Ja, det är den. Den är klart. Fan vad smidigt. Ja.
lättaste en Red Bull nu eller? Ja, det tror jag. Och alla tackar. Galet. Har du filmat någon praktikanter? Ja. Eller praktikant? Vad heter Besökare. det? Besökare. Skolan. Vad var det för skolan? Det har jag inte fått reda på än. Naturvårdsgymnasiet. Ja. Nej, det måste vara fordonslinje. Tror du det? Annars är vi som är djuren. Så, jag ska sätta på gunga. Jag vill mäta upp att springorna är samma. För jag ska ju in fästingen underifrån. Tror du man liksom vill öppna motorhuven mer när man har sån där? Man hoppas att bilen går sönder oftare. Att man öppnar huven. Nu fastnar du där. Precis så. Hoppa in. Du ska ju köra för fan. Lite färg på det här, sen så. Då har vloggen lidit mot sitt slut. Nej, det har den inte alls. Nej. Vart ska vi fira påsk? Här är det med. Ja. Har vi fått ett godkännande? Ja, alltså grejen är att jag tror inte jag tycker om att fira påsk. Så att jag kände nog någonstans att vi måste till Custom Motor Show. Vi tycker om att fira påsk, men i Jönköping. Ja, men vi ska till Jönköping. Ja, nu är det bestämt och bokat, så nu hoppas vi att alla, så många som möjligt som kan, vill, har råd, har möjlighet, kommer till Elmia i påsk och träffar oss och ser våra galna grejer som vi tar med oss. Så jävla bra. Nej, jag har varit en motståndare eftersom att jag inte har fått med min nya bilen. Ja. Så det blir cliff på min nya bil som kommer komma. Ja. Och blir en cliff på den grejen som är i lackboxen. Den är nu klarmålad. Han ska göra lite highlights och grejer och sen ska det på klarlack. Men med det sagt då, har du berättat för våra tittare att vi ska till Jönköping och fira påsk? Ja, det blev så i år. Men det finns inget bättre sätt att göra det på. Nej. Så tack för den här veckan. Vad ska vi stå där med då? Alltså, vad får de vänta sig att se? Jag har inte byggt klart någonting. Eller jo, Säg inte det. Du har kommit med 3 högtflygande idéer. Ja, Hittills. men det är ingen som har riktigt nappat. Nej, vi är... Ska vi hålla på den också? Vi kör det som en cliff. Alltså vi gör det. Ja, men fan, Ja. det är grymt. Hörs då. Hej. Hej.